Japans tropp in på täppe. Av dessa sex jäntorna är det två som heter Hiroko till förnamn. Plus att en av reservarna i den japanska troppen också heter Hiroko. Så vet vi det. Och Spania fick 1915 på sitt program. Och står alltså med samlad poängsum 38-40. 1915 något lågare än det fick i första genomköringen tidigare i veckan. Då blir det väldigt spännande att se om Spania kan hålla på sin andra plats kontra Sovjetunionen. Japan hade 1890 i första genomkörning. VM är alltså slik att Köller är ett av programmen. Där hade vi en miss. Köller i golvet är ett av programmen. Det är alltid slik att topp brukar det täppte redskapet. Det som inte blir brukt i individuellt. I oj, oj, oj. Där rasar nog karaktären nedover för Hiroko och de andra jäntorna. Och det är alltså två toppskonkurrenser. Den ena med 12 köller, en konkurrens för sig. Senare ska det också vara finale i två redskap. Då är det denna gången tre ringar och tre ballar. Det kommer vi tillbaka till senare. Ska vi se om Japan kan greja sig genom detta utan flera stora missar. Det må nog bli kraftig träck på de stora fejlar som vi såg på den japanska toppen. Men gott humör allikevel.